Hejsan hejsan, Marcus här. Idag är det del 22 av våra 30 dagar. Det går en rasande fart, men det är helt kanon. För jag har redan börjat planera vad vi ska hitta på efter de här 30 dagarna. Nu är det så här, idag ska vi börja lära oss att tänka stort. Nu har ni fått förberedelsefaser, uppvärmningsfaser, men nu ska vi börja sätta stora, stora mål i verklighetens perspektiv. Och det funkar så här. Du har ju tre mål. Lätt att ha tre mål som du känner, det här måste jag uppnå, det här vill jag uppnå. Och det kan vara ekonomiska summor, det kan vara bilar, det kan vara familj och relationer som vi hela tiden pratar om. Men för att göra detta begripligt, har du ett mål att du vill tjäna 100 000 i månaden, don't settle for less. Alla dina mål kan du trippla direkt. Men nu pratar vi inte om alla mål, utan bara de här målen när du har satt dig ner och du ska skriva ner tre av dina mål som känns, oj, det där är för stort för mig. Nej, du är universums mest unika skapelse. Du kan så mycket mer än det du tror. Och låt ingen annans förväntningar trycka ner dig. Så nu skriver du ner det målet. Och när du har fått ner det på papper så gångar du det med 3. Har du mål om att köpa en Ferrari, köp en Koenigsegg. Det är lika bra. Go bold directly. Det finns ingen annan utväg. Trippla dina mål. Om du gör det och skriver ner det på print, så är det 800 gånger större chans att du kommer nå det än att du inte gör det. Sen krävs det självklart mycket jobb bakom allting. Och det är ingenting, och alla entreprenörer som säger att det inte krävs jobb för att få det man vill ha, de borde man inte lyssna på. Så jobba hårt för det du vill ha. Men du är fullt kapabel till att göra precis det du vill. Och du är fullt kapabel till att få det du förtjänar. Och du förtjänar det bästa. Jag tackar så hemskt mycket för att du lyssnar på mig. Nu gör vi det bästa av denna dagen och gör den hela vägen in i kaklet. Jag tackar så hemskt mycket än en gång. Gilla, dela, kommentera, så hörs vi. Ha det gött. Hej.